Med Flipper köper eller säljer du tjänster över hela världen via videosamtal, chatt och telefon. Annonsera med befintliga taggar eller lägg upp en egen. Sök med taggar, swipa i galleriet eller skriv in vad du letar efter. Vi förmedlar betalningen och håller koll på tiden. Tryggt och enkelt. Det kostar inget att komma igång, så ladda ner Flipper idag.